Hej och varmt välkomna till Desinformation, propaganda och lögner. Så sprids falska berättelser på nätet. Som arrangeras av oss på Internetstiftelsen tillsammans med Källkritikbyrån. Totalt är ni över 7000 anmälda deltagare och vi är såklart superglada att det är så många som vill ha fördjupad kunskap om hur desinformationskampanjer fungerar. Vi har försökt nå ut brett, så vi kommer ta oss från ett verksamhetsperspektiv via ett nationellt och ett globalt perspektiv för att slutligen landa i det individuella perspektivet hos den enskilda internetanvändaren. Om ni undrar vem jag är så heter jag Björn Appelgren och jag är folkbildningsansvarig på Internetstiftelsen. Och vi har ett digert program framför oss, så jag ska inte slösa massa tid genom att stå här och prata själv. Men jag vill påminna er om att om ni behöver avvika innan vi rundar av så kan man se hela det här eventet på vår YouTube-kanal i efterhand. Internetstiftelsens YouTube-kanal, alltså där ni befinner er nu. Så, först ut för dagen är Jannike Tillå, kommunikations- och affärsområdeschef på Internetstiftelsen. Och hon ska kort berätta varför vi arrangerar den här dagen och det kommer hon att göra med stöd av helt färska källkritikssiffror från undersökningen Svenskarna och internet. Välkommen Jannike! Tack Björn! Och du vet ju hur en klicker fungerar så jag tänker att du kör igång. Jag kör igång. Ja, vad bra. Tack så mycket Björn. Ja, vi lever i en minst sagt komplex tid och vi möts av ett enormt informationsflöde varje dag. Det ställer höga krav på oss att stanna upp, att koppla på våra källkritiska förmågor. Och som ni såg i filmen här så verkar Internetstiftelsen för ett internet som är positivt för människa och samhälle. Och vi gör det genom att bidra med utbildning och kompetensutveckling kopplat till internet och digitalisering på olika sätt. Vi folkbildar, vi utbildar barn genom skolan och vi arrangerar den här typen av event som vi har idag. För hela samhället, från individ, organisation, behöver förstå mekanikerna bakom informationsspridningen på nätet. Och vi måste tillsammans säkerställa ett bättre informationsflöde för oss alla. Och förutom att vi bidrar med kompetensutveckling på olika sätt så bidrar vi också med mätning och insikter som handlar om hur digitaliseringen påverkar individ och samhälle. Och varje år gör vi en stor rapport som heter Svenskan och internet och varje år gör vi även små rapporter. Och inför den här dagen har vi gjort en specialrapport som egentligen bara lyfter frågan rörande digital källkritik och källkritik. När tycker svenskarna att det är klurigt och svårt att hålla sig källkritiska och vilka åldersgrupper tycker det är extra svårt? Vi ska titta lite grann på den här datan. Den här datainsamlingen gjorde vi i januari. Novus har gjort undersökningen på uppdrag av oss. Vi har pratat med 1092 respondenter som har berättat om hur de ser på de här frågorna. 7% av svenskarna har delat artiklar eller nyhetsinslag de senaste 6 månaderna utan att egentligen ha tagit del av hela innehållet. Och vi kan också se att det skiljer sig här mellan olika åldersgrupper. Yngre män gör det i minst utsträckning och äldre män gör det i störst utsträckning. Vi ser också att det finns en tendens till att unga tjejer och kvinnor delar innehåll utan att ta del av hela innehållet. Men det är inom felmarginalen, så det här ska vi inte dra för höga växlar på den här siffran. Överlag kommer vi se att just äldre och män tycker att det är extra utmanande. 5% av internetanvändarna har de senaste 6 månaderna delat innehåll på sociala medier utan att överhuvudtaget känna till vem som är avsändare. Vi har också frågat när tycker man att det är extra svårt att vara källkritisk. Och här kommer en sammanfattning av många fritextsvar. Så vi har klustrat ihop hur respondenterna själva har skrivit i fritextsvaren i den här undersökningen. Och här kan vi se att man tycker att det är extra svårt att ta del av informationen och förhålla sig källkritiskt när man tar del av den på sociala medier. Det är ju inte så konstigt. Här möts vi av ett snabbt informationsflöde. Det är korta klipp, det är korta texter, ofta ganska hårdvinklat. Och vi möter information från vår granne, från etablerade medier, från professionella tyckare, från forskare, från annonsörer. Så det är svårt för oss att faktiskt hinna stanna upp och fundera kring vem som delar och varför.
Vi ser också att det är extra svårt när man känner avsändaren, den som är nära som delar, till exempel någon man litar på, då tycker man det är extra svårt att koppla på de källkritiska förmågorna. Och det här tycker vi är en ganska positiv sak, att respondenterna själva lyfter fram vad vi kallar bekräftelsejäv. Många inser innerst inne att det är extra svårt att avgöra vad som är sant eller falskt när det kommer till information som stryker den egna världsbilden medhårs. Och det här är någonting som jag tror, om vi skulle fråga det här för 5 år sedan, så hade inte det kanske kommit upp riktigt som ett svar. Så det här tyder på att det finns en ny slags medvetenhet, tror vi. Och vi kan också se att generellt tycker man att när det är nyheter och annan information som rör storpolitiska frågor, när det handlar om krig och konflikt, då tycker man att det är svårt. Framförallt för att det finns 2 väldigt olika sidor som tar olika part i de här frågorna. Och man möter då information på olika sätt som väldigt tydligt tar det här partiet. Vi har också frågat om man tycker det finns speciella områden just nu. Vi har tittat på aktuella områden som det rapporteras mycket om i media. Och så har vi frågat om vi tycker det är svårt eller lätt att avgöra att om den informationen som rör den specifika frågan är sann eller falsk. Och här kan vi se tydligt det jag inledde med. Det handlar om de stora storpolitiska frågorna. Över 6 av 10 tycker det är svårt att avgöra om det som skrivs eller det inslag man tar del av i information som rör konflikten mellan Hamas och Israel. Vi ser också att man tycker det är svårt att avgöra sanningshalten i den information man tar del av som rör Rysslands hot mot Sverige. Och ungefär strax under hälften handlar om konflikten mellan Ryssland och Ukraina och klimatfrågan. Man tycker det är mycket enklare att ta del av nyheter som rör enbart Sverige, till exempel frågorna som rör gängkriminalitet eller Sveriges inträde i NATO. Men generellt så ser vi att det är de här storpolitiska frågorna som många stannar upp och funderar extra kring. Vi har också tittat på hur det skiljer sig i åldersgrupperna kring de här frågorna. Och då kan vi se överlag så är det de äldre som tycker det är svårast att avgöra vad som är sant eller falskt. De har svårast att koppla på de källkritiska förmågorna. Vi kan också se att det är framförallt, som jag sa tidigt, att män är de som delar nyheter och inslag i störst utsträckning utan att ta del av hela innehållet. Och här kan man spekulera vad detta beror på. Det kan bero på att yngre generellt överskattar sin egen förmåga att vara källkritiska. Det har vi sett i andra studier. Men det kan också handla om att äldre inte har fått med den utbildning i skolan som yngre har. Digital källkritik är en del av läroplanen idag och många barn får en god grund i digital källkritik. Det här var bara ett litet smakprov. Den här rapporten finns nu tillgänglig på svenskanochinternet.se och jag tycker att ni ska gå in och läsa mer där. Stort tack, Jannike. Vi ligger redan lite efter i tidsschemat såklart. Och det var ju tur att vi skrev att det var cirka tider i programmet. Jag måste ställa en fråga i alla fall. Det här med de här faktorerna du lyfter upp som internetanvändarna själva tycker att gör det svårare att vara källkritisk. Sociala medier, otydliga avsändare, bekräftelsejäv, komplexa konflikter och politiskt laddade frågor. Vad är dina tankar om att de lyfter just de här faktorerna? Ja, men när det gäller de här storpolitiska frågeställningarna så handlar det om att det är ett enormt informationsflöde som kommer från alla håll och många försöker ju påverka vår världsbild i de här frågorna eller påverka hur vi ser på de här frågorna. Men när det gäller bekräftelsejäv så blir jag ganska glad att man faktiskt själv är medveten om att man är enkel att påverka när man håller med, så att säga. Så att det tycker jag är en ganska positiv utveckling. Och generellt så är det ju positivt att vara fundersam och hinna stanna upp och ändå inte lita på allt. Sen betyder inte det att man inte ska lita på källor. Vi måste ha tillit till källor. Det är inte så att man ska vara misstänksam mot allt. Men det handlar ju mer om att liksom hitta bra källor där man kan följa samhällsutvecklingen. Mm. Så sammanfattningsvis då, innan jag tackar av dig. Svårt att vara källkritisk, men det finns en medvetandehet om vad som är svårt. Så att vi kanske är på god väg till i alla fall en sundare navigation i informationsflödet. Det hoppas jag verkligen. Ja, stort tack.